Hej och välkommen tillbaka eh, Det här är del två nu så det är lite svårare uppgifter som vi kommer att eh, lösa. Kommer ni ihåg när vi hade eh, ekvationen med närmare? Det här som vi kommer att titta och använda de principerna som vi har lärt där Den som vi kommer att använda här. Till exempel här nu då. Vi har ju X där, då har jag 5 där, så gemensam nämnaren är jag 5X. Då multiplicerar jag båda led och alla termer då med 5X. Därför är det min gemensamma Så har jag 5X multiplicerat med X plus 3 genom X är lika med 5X multiplicerat med 3X är därmed 5 genom Fem. Så vet vi när täljaren och näraren är lika så är det 1. Där är också 1. X där är 1 och 5 är 1. Och då multiplicerar vi 5 med X så har vi 5 X. Och sen 5 med 3 så har vi addera med 15. Lika med X med 3 X så har vi 3 X upp till 2. Och sen X med 5 Därmed med 5 X. Och jag skulle Eh, byta platsen på den här så det, vi kan subtra båda led först med 5x. Så har vi 0 där. Så har vi om jag skulle byta platsen på de 3x upphöjt till 2 eller med 15 som sagt det är inget fel att göra så. Och sen dividerar vi med 3, med 3. Så har vi x till 2 eller med 5. Och då tar vi roten ur av båda led. Så de tar varandra, så har vi bara x kvar. positiv negativ roten ur 5. Så x sub 1 är lika med ruten ur 5. sub 2 är lika med ur negativ 5. Negativ ruten ur 5, förlåt. Så eh, den här kallas vi som sagt exakta värde. Vill du göra med approximativ det får du göra. Men då måste använda miniräknare. Jag vill inte göra det, du får göra det själv. Så går vi vidare här nu då. Som du ser här vi har x genom 2 är med six, därmed 3 parentes upphöjt till 2 är med 6. X genom 4 parentes till 2. Okej, okay. så de här kom du ihåg den som vi gjorde innan med jag tror, äh, Nej det är inte den. Äh, nej det är inte det heller. Den. Vi har upphöjt till två där upphöjt till två. Så då tog vi rutan ur till båda och sen får vi positiv negativ fyra där. Det är den som vi ska göra precis här. Så vi tar rutan ur till båda. Så, de tar varandra. De tar varandra. Så har vi x genom två och därmed tre. Är lika med positivt negativt sex och därmed x genom fyra. Okay. Så vi måste ha två rötter. Vi ska lösa den med positiv först och sen vi ska lösa den med utan med negativ senare. Så om vi börjar med positiv så har vi x genom 2 därmed 3 är lika med 6 eh, därmed x genom 4. Om vi multiplicerar båda led eller alla termer med 4 det är vår minsta gemensamma nämnare. har vi 4x dividerat med 2 är därmed 4 multiplicerat med 3 eller lika med 4 multiplicerat med 6 är därmed 4x genom 4 så den här blir 1 och den här blir 2. Så om vi har om vi fortsätter vi har 2x här är därmed 12 eller lika med 24 Addera med X Subtrahera vi både led med X nu då och sen med 12 Så får vi den här är 0, den där är 0 så har vi X är lika med 12. Okay? Då har vi fått ett X redan. Men kom ihåg att vi har också negativt där så vi har X genom 2 Addera med 3 Subtrahera lika med negativ 6 Addera med X genom 4 där eh, vi bort parentesen så har vi x genom 2 adderat med 3 är lika med negativ 6 subtraherar med x genom 4. Multiplicerar vi som vi har gjort innan med 4 så får vi 4x genom 2 adderat med 4 multiplicerar med 3 är lika med 4 multiplicerar med negativ 6 subtraherar med 4x genom 4. Den här är 1 And there at four. Okay. So, we two x? Adare met told. Sub elekaman negative sugar fira. negative x. Okay. So, we adare boda led med x nudo. med x. sen we subtraibo the led met 12, So, we have gjort inan. So, are we three x? Elekaman and negativ 36. Om vi dividerar båda led med 3 så har vi x är lika med negativ 12. Så vi har ett, två x där, x-värde x av 1 är lika med negativ 12 och x av 2 är lika med 12. Två lika med 12. Mm. Den här delen kanske är lite svårare men det klarar du om du du tänker att andra har Två rötter, en röt eller utan röt. Och de flesta har ju två rötter. Okej, okay. om du känner dig redo så går du till sidan 36 till 40. Så tar du de uppgifterna 1151 till 1169. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.